Ja, hej på er. Jag har en liten detalj att säga om fredagsfräckisen. Den kommer fortgå fram till och med 11 december, alternativt 18 december. Sen tar det ett jul- och nyårsuppehåll. Och är tillbaka redan i sista fredagen i januari. Som en säsong två. Så ni behöver inte tänka på det. Så ni behöver inte vara oroliga. Så ni behöver inte tänka på det. Ah, har han lagt ner? Nej, jag har inte lagt ner. Jag tar bara en paus just då. Jag har allt tänkt på det ganska länge. Jag tycker det kan vara bra. Kör vi sen hela februari, mars, april, maj. Till mitten av juni så tar vi ett sommaruppehåll. Och så är vi tillbaka i höst igen. Om ni vill ha det så. För så känner jag att jag vill ha det. Men det kan lika gärna läggas ner efter säsong två. Och det vet vi inte förrän det är färdigt. Men har det gått så länge så ses vi. Ha det.